här är en bil som heter Renault R8 Gordini. Och den här är utav årsmodell 1968. Den kom redan 65. Och en förhållandevis modern bil med skivbromsar runt om. Och den är femväxlad. Och det här är ju alltså en tävlingsmodell. Den här har jag ju då plockat ner i molekyler, kan man säga. Så det är nya skärmar och nya dörrar. Hela golvet var rostigt naturligtvis, så det är ju upplagat. Och alla rutor har varit ur. Motorn har ju helrenoverats. Det har ju varit molekyler, likadant växellådan. Ja, jag tycker ju att det lilla pengar man har är ju roligare att lägga pengarna på en veteranbil. En veteranbil blir aldrig billigare om det inte blir världskrig eller något sånt här. Men då är det ju ingenting som fungerar. Och lägga pengarna på det här, då har man ju roligt för pengarna. Istället för att ha dem på banken eller håller på att spekulera på börsen och förlora dem där. Vilket jag också har gjort.